Hejsan och välkommen till min nya YouTube-kanal. Jättekul att du är här och här kommer jag nu framöver lägga upp massor med ny musik. Kommer lägga upp live-klipp och lite rep och framförallt nya låtar och självklart massa gamla härliga hits också. Jag kommer även göra intervjuer med intressanta personer som jag har träffat genom min resa i musiken eller nya bekantskaper som jag träffar när jag är ute på turné. Vi kommer också ha tävlingar här och det är därför det är jättekul om ni vill vara med och sprida kanalen. Nu senast var det till exempel då Anja som vann 2 biljetter till vår konsert igår. Det var jättekul och jag brinner väldigt mycket för musik, livemusik, att få se mycket bra konserter. Så jag tycker det känns jättekul att kunna förhoppningsvis skapa fler sådana här tillfällen med biljettutlottningar och annat. Och som sagt, nya låtar, gamla låtar, möten. Jättevälkomna, gå in och titta på de här klippen som vi har lagt upp och sprid gärna vidare. Hej så länge!